Så, mycket bättre. Det tog mig bara en halv evighet. Jag är tillbaka. Tog mig bara en halv evighet. Det var rätt att bryta kul här. Jag är tillbaka med en Let's Play här nu. Det är denna börjar till och med producera nu. Åh, jäklar vad de... Hör du ens oss, Johan? Ja, jag hör. Bara snacka över oss när vi kör. Jag vet. Allt Indien och allt. Sundsvall Indien. Det är ingen riktig Indien, det är en Sundsvall Indien. Ja, ah, titta, det var kort. Ännu mer kort. Alex, jag har verkligen missat någonting. Ja. Gå alla in på sr.se nu, ni som kollar på denna video, eller efter denna videon, för vi är bäst, så ni måste kolla klart på denna. Men sen ska ni kolla på vår, vi kan kalla honom prästen. Mm. Nej. Katla söker ni på. Katla, sr.se. Och sen så sök på, ja, Katla, och så borde det finnas på mammas nya kille. Grym kille det där, alltså. Alltså, jag vet inte ens varför ni tittar eller lyssnar på sånt. Eller varför ni lyssnar men tittar men lyssnar på sånt, Johan. Var det inte så roligt det är? Det är rätt kopiöst roligt. Så Alex, du ska höra någon som pratar med rungande är. Som pratar rungande så, är, Bengt. Han pratar så, och sen så hittar han på historier om när han typ... Vad är det han har gjort? Han skulle vattna grannens blommor. Och då satte han upp en vattenspridare inne i lägenheten och dansade runt naken i 30 graders värme med lätt duggregn. Alltså du måste fatta att det är ganska roligt att lyssna på. Alltså det är rätt så... Den här killen, han har liksom... Varför inte bara länka det i beskrivningen, Johan? Nej. Det blir jobbigt. Man sitter utan grotta. Katla. Mammas nya kille. Jag vet inte om någon någonsin har sett på det. Men lyssnat. Jag har lyssnat. Nej, det är en väldigt bra upplevelse för öronen också. Det är typ en humor himlen in i P3. Det här var en trevlig upplevelse. Nej, men seriöst, gå och kolla på det. Efter att ni har kollat på vår. Efter att ni har kollat på min kanal. Tack. Så, nu har vi fått igång alla våra peatbogs. Där, Johan, Alex, eller Johan kommer redigera ut det där. Bara så, peat. Varför det regnar, kobbo. Va? Det regnar kobbo. Johan, jag kan. Johan, om du behöver göra jag med kobbo, kan du bara komma och lägga dig i min kista? För jag har 3 stycken recycler, så jag tar hand om allt jättefort. Ha, kolla alla på YouTube, det regnar. Det är typ buggat, det är überbuggat. Every day is raining. Men det är för att din server håller på att lagga den gången. Det här är inte vår och den är inte laggig. Det är eran och correction. Men Johan, den tar ju sönder taket, det är därför det regnar. Jaha, ja. Jag tror jag har haft det perfekta takhöjden. Nej, den behöver nog, den kanske behöver fritt i himlen, vem vet. Det vore kul, se den gräva ut det. Okej. Nu skulle vi egentligen... Oh shit, den här ravinen är awesome. ...behövt göra så här. Jag vill stanna. Så ja. Supplier logistics pipes. Ska du ha supplier pipe till dina sådana? Det är så himla långt, vi har inte teleport pipes installerat. Och det är så buggat också. Fast det kanske inte är det om man inte har det tech, vem vet. Vi ska se. Jag gissar på att det är den då. Vi kanske ska installera teleport pipes. Fast då är det ingen idé att ha de här coola railroad-systemen och sånt. Får se. Oj, det kom in mycket saker. Badum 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 badum.
smältsten. Kan vi inte ha lite tävlingar och sånt här på forumet ibland? Jo, och det skulle jag också vilja säga. Gå in på forumet. Ni har väl inte missat det. Ni får gå in, ni kan gå in och påverka. Vi har mycket mer vi har en del, hel del frågor där som ni kan ta ställning till. Och det är mycket lättare där, för det är lättare att få alla samlade åsikter. Så det ifall ni vill påverka vad ni ser i våra videos, så kan ni göra det där. Ifall ni tycker att denna serien är skittråkig, så har ni ju missat det. Skriv det. Så att Johan kan ta bort. Nej, men seriöst. Ja, skriv då. Det blev perfekt. För jag såg någon som kommenterade, åh, det här kommer säkert bara bli skitdåligt, som någon annan Dilfen eller vad fan han hette. Så om du kollar på detta och så. Men jag har aldrig hört ditt namn förut. I alla fall. Som tydligen hade gått väldigt misslyckats på vad han sa. Men det är ju helt upp till er, är bara vad jag tänkte säga. Skriver ni där, blir det ett bra forum. Vi skapade det här för att ni skulle kunna skriva och kolla. Yes. Och... Precis. Så, helt upp till er. Vill ni förstöra, så vill ni förstöra. Vad är det ni har pratat om nu? Forum. Jag tycker Johan är, eller David är lite efter ibland. Men jag var inte här. Ah, shit. What? You weren't here. But you still... Where were you? Nej, men jag var tvungen att fixa en grej. Man kan ha wooden booster tracks. Men det vill man inte ha. Alltså den här guldgruvan är ju... Eller den här... Sån här är ju awesome. Ja, finns det inte bara vanliga booster tracks? Jo, bara crafta dem. Nej, men alltså Alex, vi har railcraft. Så allt är annorlunda. Det finns du kan vara annorlunda. Där har du booster track. Jo, booster track. Där var det. Oh, shit, men du måste ju... Ja, det är det jag säger. Railcraft, jag måste ha en rolling machine. Men rolling machines är inte det dyraste där. Men det där är rätt dyrt. Mhm. Hur var himmelen i Petri? Det första du kan börja med, det är... Men kan man ha wooden power tracks? Den här. Johan. Vad sa du? Kan man ha wooden power tracks? Wooden booster track. Ja, vad är det för tracks du ska ha? Booster om du har wooden tracks. Alltså, vad har du för annars för rails? Kan jag köra sten sen då? Har du vanliga rails? Ja. Nej, då borde du nog ha... För annars boostar de inte tillräckligt, tror jag. Jag tror du får mindre boost. Ja, det. Men de är mycket billigare. Ja. Det må de vara, men du kommer inte upp i samma hastighet. Du utnyttjar inte hastigheten. Nej, men jag ska ha en grej som får gå från mitt quarry, eller ja, mitt kommande quarry till min bas. Okej. Okay. Vi kan börja med stup quarryt bara. Jag vet inte riktigt var jag ska ha det någonstans. Badum badum. Så nu, vad jag hade tänkt göra är att jag hade tänkt sätta igång mitt sånt här supplier-system till mina farmer där borta. Förhoppningsvis vad detta kan göra är att det ger mig tid att leka omkring med hur jag kan få det att funka. Så, vi kommer behöva suppliers. Och vi kommer att ha en hel del av dem. Men som tur är så har jag en hel del lapis. Och för att göra... Det är lugnt, Alex. Det är lugnt. Försöker du bli av med den? Ja, jag behöver inte Jag kan ta den. Det är lugnt. Ja, okej. Okay. Det är vad du blir då. Jaha, jag tror jag skulle få det. Har du lite av något, Alex? Va? Typ... Det har jag väl. Någonting borde jag göra lite av.
Behöver basic logistics, så det är redstone, facklor och hela... Jo, det jag skulle behöva. Det är iron. Det har inte speciellt mycket av. Det har inte jag mycket av heller. Jag står på det. Jag hittar typ något. Va? Jag hittar en del, men jag använder så mycket så. Ja, jo, man hittar en del, men som sagt, man använder det så fort så att det är knappt lön. Liksom nu har jag varit nere i en tag. Så som ni kan behöva en liten... Jag har bara en eller två stacks, liksom. Affär, mina gentlemen. Vadå, har du massa iron? Jag har ett fungerande lager, om vi säger så. Johan, du behöver inte lite lappis. Vi snackar diamant, killar. Stora mängder. Lastbilens flak. Levererar till min adress. Ja, Johan, berätta din adress för alla dina subscribers. Så jag menar inte den adressen. Jag menar ju i spelet. Jag menar ju i spelet. Ah, shit, jag kommer dö. Trevligt. Nej, inte trevligt. Det är jäkligt jobbigt. Jag stänger in mig här tills jag har hittat. Quarry! Oh yeah! Alltså, hur ska jag nu connecta detta? Så om jag lägger den där, då kommer all trä kommer att gå till... Borde väl gå dit, så jag kan väl egentligen bara connecta detta pipet till här. Ah, fast detta är fan... Detta är... Allt detta är... Cobblestone. Jag måste ha mycket ytan. Jag har ingen mat. Jag har varit här nere i typ 3 miljoner år. Letar du efter? Diamonds och andra mineraler jag behöver. Så hela inventoriet är fullt med mineraler. För jag slängde ut allt cobblestone. Varför skaffar du bara inte ett backpack? För att jag inte har råd. För att jag inte har hunnit titta på vad man behöver till. Wow, vad fan? Det är ingen som behöver tin. Nej, det... Wow, vad fan? Var ska du, lille tinbit? Jag har all sorts material förutom... Typ diamonds. Ah, jag behöver pistons också. Jag har liksom bara 15 diamonds, det räcker inte. Okej. Okay. Så nu... Kommer vi behöva supplier logistics pipes. Jag kommer att vilja sätta dem under. Så där. För vi kommer att vilja supplya, jag vet. Mm. Hitta på det ordet själv. Supply här då. Vad jag tycker det låter roligt. Ja. Ja. Okej. Och det borde se alla de andra, eller vi kan lämna detta. Så, okej. Okay. Och nu klickar med wrench, så items to keep stocked, oh boy. Så, vad jag skulle vilja ha där i är peat. Har du kommit så långt? Peat, jag börjar komma så långt. Okej. Är alltså peat och jag kommer behöva sån här Engines. Humus. Vilket jag gör med fertilizer. Och fertilizer borde jag ha här någonstans. Yes. Så där. Och så sätter vi bara det borde räcka. 1, 2, 3. Okej. Okay. Jag är uppe och jag lever. Åh, humus. Okej, okay, bra. Så, om jag nu... för det är så här supplier pipes fungerar. Och jag skulle antagligen ta med mig saplings också. Ja.
får jag väl gå och hämta det helt enkelt. Tre stack. Aha. Ready. Okej. Så där. Så. Tillbaka till mina små äventyr här. Okej, så jag kommer behöva säga att dessa maskinerna ska alltid ha, oj, inte 28. Men de skulle kunna ha 4 pit i sig hela tiden. Varför jag inte vill ha en hel stack är för att då ser jag hur mycket jag har över och då kan jag lättare använda det till annat. Och den här vill vi säga åt den att alltid ha en stack. Hummus och saplings. Och jag tror att det borde funka. Och där ska den också vara 4. Och här vill den inte tydligen. Varför vill denna inte connecta till... mitt hela härliga... Ja, den ser inte det som... den borde. Fram yxorna. Ah, jag har alldeles mycket ting. Aha! Och här har vi tjuven. Boven. Den som gjorde fel. Här kan vi se att vi har en delning som är mer än på 2 håll. Då behöver man alltså en basic logistics pipes. Logistic pipe. Inte plural. Och nu, ifall vi skräms då vi. Ja. Ja. Dangerous. Och nu borde detta... Nej. Måste gå och fixa mat. Varför kommer det till hit? Det kommer massa tin hit ju för fan. Vart? It's magic. Och här måste jag också ha ett logistics pipes. Pipe. Så. Och nu är de gröna, men denna har någonting att säga. Boom. Wow, det dödar mig nästan. Alltså Johan, jag är inte så säker på att den här världen är så korrupt. Denna? Du vet Johans fail age. Nej, det behöver den kanske inte vara. Jag gjorde den bara... Det var inte det att jag... Att den var korrupt som var att det var fail. Kan du timesätta? Yes. Är det okej att sätta upp ett core i en mushroom? Mushroom-miljö. Varför sätter du time to 9? Ja, för jag råkade göra det första gången och sen så bara trycka upp på pil. Ja. Nu är jag som alla andra också. Någonstans mer. Aha, här. Det gäller att gå... Nej. Det är någonstans på denna sträckan. För det funkar åt det hållet. Det funkar inte hitåt. Varför funkar inte det? It's magic. Jag förstår mig inte på detta. Vi förstår, Jan, vi förstår. För annars skulle det vara så att någonstans här så ska det vara ett fel. Ett fel i inte. Jag inte kan hitta. Man behöver inte ha alla dessa som... Oj. Det var inte vad jag ville sätta det. Okej, det här är bara skumt. Oj. Så. Hmm.
går ner hit. Och så går det hit. Och här så går det upp. Och där gillar den inte att sätta det så. Hmm. Har logistics pipes någon slags räckvidd? Ja, jag får kolla på det. Vad är problemet? Kolla här. Kan du gräva upp hela linjen så man kan se? Nej, men kolla. Kolla. David, jag har ett simple problem här bara. Okej? Okay? Detta bara. Bara detta. Rapporterar den som fel. Varför gör den det? Denna vägen här som bara går rakt in i kistan, du ser. Den rapporterar den som fel. Hur? Varför? Vad är länkat till kistan? Va? Är något länkat till kistan? Inte inunder. Eller jo, inunder är ju, men... Men du kanske tycker att du kan förmodligen inte ha två stycken pipes connectade till samma kista. Eller jo, det borde man kunna. Ja. Och sen så är det denna som går upp till dit, men... Säg att vi sätter det så. Nej. Oh, det vill jag inte göra. Nej, jag har inte en aning. Och så sticker det. Jag håller på att sätta upp mitt quarry. Ja. Och i denna blocks. Ja, okej, okay, men det får det ser ut som någonting jag får göra off camera i så fall. Och sen så får jag se till sen hur jag kan sätta igång systemet. Du slut på vatten. Ja. Och jag har slut min pitfire engine funkar inte. Så det här var allt för denna gången. Tack för att ni har tittat. Hoppas ni kollar nästa gång. Bio. Och så ses vi då. Hej då.